Ja, det här kommer att bli ett föredrag som inte innehåller så himla mycket fakta utan mer funderingar. Och om jag skulle ge en annan titel så skulle jag säga skillnaden mellan att slänga ur sig catchwords och tänka på vad problemet egentligen är för någonting. Eller faran av att fastna i någonting som ser flashigt ut utan att tänka färdigt. Mitt försök här är att tänka färdigt runt den här metaforen med kritisk massa. Och det gör jag genom att ta det ganska allvarligt på vad den ursprungliga bokstavliga betydelsen egentligen är. En kedjereaktion bokstavligen är att ett sönderfall, radioaktivt sönderfall, sprider en massa fria neutroner. Sen kanske det finns klyvbart material i närheten. Ligger det långt borta så har det ingen betydelse. Sannolikheten för att de här fria neutronerna faktiskt träffar någonting. Och då leder det, om sannolikheten är tillräckligt stor, om i medeltal det sker fler nya sönderfall än det tidigare, så får vi en kedjereaktion som kan leda till explosion. Eller så kan den dö ut om sannolikheten är för låg. Rent bokstavligt så ser det ut så där. Vad betyder detta metaforiskt? Ja, tanken är naturligtvis att någon kläcker och sprider en god idé. Inte bara kläcker, utan man måste sprida den också. Och då är det viktiga, finns det kompetenta mottagare i närheten som tar emot det här budskapet? Om det inte finns det, är det ju poänglöst. Och vad är sannolikheten för att dessa kompetenta mottagare verkligen uppfattar idén och verkligen reagerar adekvat på den? Och då kan vi naturligtvis se det här metaforiska. Någon har en god idé, någon annan fångar upp den, transformerar den lite grann, sprider den vidare i sitt berättelse och så får vi en snöbollseffekt och att alltihopa leder till en ökad kreativitet. Så den preliminära slutsatsen är naturligtvis det här med kritisk massa är väl en alldeles utmärkt metafor för hur forskning borde fungera och den kunna användas i forskningspolitiken. Och det har den naturligtvis gjort. Den har använts framförallt som ett argument för att vi måste ha tillräckligt stora enheter så att den här effekten verkligen kan uppträda. Men ta nu det naturvetenskapliga fenomenet på allvar och tänk efter, vilka är egentligen förutsättningarna? Den första förutsättningen är det radioaktiva materialet måste vara anrikat. En bokstavlig kedjereaktion kan bara uppstå om det finns tillräckligt många klyvbara atomer i närheten. Materialet måste anrikas. Tar vi uran som exempel så är det uran-235 som är klyvbart. Ligger det inbäddat i en himla massa uran-238 så händer ingenting därför att uran-235 ligger för glest utspridda i det hela. Och då måste vi kräva motsvarande av den metaforiska kedjereaktionen. Den kräver att det finns tillräckligt många kompetenta mottagare. Sprids det ut för stort och de kompetenta mottagarna ligger för glest eller inte är beredda så händer liksom ingenting. Det måste alltså finnas man kan alltså göra den forskningspolitiska slutsatsen. En forskningsmiljö får inte vara för utspädd. Till exempel av omfattande rutinundervisning, handledning av stora skaror doktorander eller administrativ ledning av stora forskningsprojekt. Utspädningen, allt för utspätt, motsvarar ett icke-anrikat radioaktivt material och då blir det ingen kedjereaktion som äger rum. Men det var inte den enda förutsättningen. Ett material, det räcker inte hur stor kritisk massa det låter när man bara har uttrycket kritisk massa som om det bara är totalmängden som är avgörande, det är bara storleken det hänger på. Men så är det ju inte.
det måste också ha en sådan form att de här fria neutronerna verkligen inte bara försvinner ut i tomma luften. Tänk att man har ett radioaktivt material som man antingen drar ut till en lång, lång tunn tråd eller hamrar ut till en tunn folie. Då försvinner ju alla de fria neutronerna ut i luften och de träffar inte några andra. Det är alltså kvoten yta-volym som gör att de flesta fria neutronerna bara försvinner. Ja, det måste alltså, om vi går tillbaka till metaforen, så måste forskningen vara organiserad så att forskarnas tankar inte försvinner ut i omgivningen utan verkligen bollas mot andra forskare medan de här tankarna och idéerna verkligen är i sin formativa fas. Omedelbar återkoppling vid snabba direkta öga mot öga diskussioner är någonting helt annat och äger rum på ett mycket tidigare stadium än senare diskussioner av publicerade resultat. Den forskningspolitiska slutsatsen är forskningsmiljöerna måste utformas så att forskarna naturligt träffas personligen, gärna lunch eller fika, får inte placeras i olika byggnader och dirigeras till olika sammanträden. Och sen finns det naturligtvis en väldigt psykologisk förutsättning också. Man måste ha en atmosfär av prestigelös återkoppling så att man verkligen tillåter sig att bolla idéer med varandra. Och så har vi förutsättning tre, den kritiska massan. Är det verkligen så att den stora mängden är avgörande? Bokstavligen talat är alltså att den kritiska massan är den minsta mängd klyvbart material som kan ge upphov till kedjereaktion under de optimala förhållandena beträffande anrikning och geometrisk form. Och ska vi nu suga ut den bokstavliga kopplingen egentligen så kan vi då notera att även i mycket stora mängder så händer ingenting om de är för utspädda eller har en utbredd form. Och det kan ju kanske överföras till ett antal stora projektsatsningar. Metaforiskt så skulle jag vilja säga att här är den punkt där metaforen kanske haltar lite grann. Därför att det vi eftersträvar är inte en okontrollerad explosion utan bara så mycket feedback att vi liksom hinner jobba med och bearbeta och vidareutveckla det senare. Och i strikt mening så kan det naturligtvis vara så också att i icke-anrikat material och utspätt material så kan det naturligtvis inträffa små kedjereaktioner om vi accepterar att kedjan bara har två, tre länkar. Ett sönderfall kan råka klicka igång ett annat och så vidare, men det sprider sig inte i längden mer än ett par steg. Och, men i det metaforiska fallet, i den idémässiga forskningen så räcker det ju egentligen att det kör några steg. Vi behöver inte ha det fullständigt okontrollerat. Så därför verkar det som om det inte alltid är sant att mer är bättre. Troligen kan alltså 3-5 samstämda forskare pingponga idéer mellan sig bättre än 30-50 som kan vara underkritiska om de här andra faktorerna inte egentligen är närvarande. Så därför drar jag då en paradoxal slutsats att det som verkar vara en så fyndig metafor som är ett argument för att vi ska skapa stora forskningsmiljöer där det verkligen händer mycket så tycks liknelsen, om man tar den riktigt på allvar och tänker efter vad den egentligen innebär, så tycks den mynna ut i att själva massmängden, det vill säga storleken, inte är det viktigaste. Jag påstår inte att det är oviktigt, jag påstår inte att mindre är bättre, men det är istället den inre organisationen som motsvarar tillräcklig koncentration, tillräcklig anrikning och tillräckligt goda mötesmiljöer som verkligen är det väsentliga. Men ändå är det ju så att den här metaforen, catchword som vi har fått fram, inte egentligen är alltså en genomtänkt metafor utan används för ett catchword och man tänker inte riktigt färdigt på vilket sätt man egentligen vill använda den här metaforen.
Hur funkar detta? Nu kommer det, det lilla, lilla data jag har här kommer på den här bilden. Lite statistik från Lunds universitets årsredovisning för 2015. Titta på områdena medicin, naturvetenskap, samhällsvetenskap, humaniora, teknologi. Och så tittar vi på hur många forskarstuderande finns det och hur många grundstuderande finns det. Och vad är kvoten mellan forskarstuderande och grundstuderande? Och då ser ni ett tydligt skillnad här. Medicin och naturvetenskap har nästan en storleksordning högre kvot. Och i samhällsvetenskap och humaniora teologi så är kvoten mellan forskarstuderande och grundstuderande mycket, mycket liten. Hade jag tagit med, vid ett tidigare tillfälle har jag egentligen tagit med ett antal utländska universitet också. Och då kan vi komma upp, det finns ju de som är 100% forskarstuderande, men även vid stora universitet som även har både undergraduates och graduates så har vi ofta kvoter på 0,3-0,4. Uppenbarligen, så om vi tänker på det här kravet att saker och ting får inte vara för utspridda, man måste hinna träffa likar och diskutera ofta, så är det uppenbart att det finns olika förutsättningar inom de olika områdena. Och jag skulle därför säga att det finns goda skäl att man bör söka olika lösningar för forskningens organisation inom olika vetenskapsområden. Men det behöver inte bero på enbart deras innehållsliga karaktär. Det kan ha sin betydelse också och olika förhållanden till teoribildning och datasamling och så vidare. Men det kan också till exempel bero på att de har olika balans mellan sina utbildnings- och forskningsbidrag. Och det ser jag som en fara ofta i det forskningspolitiska sammanhanget, att man försöker köra enhetliga modeller tvärs över. Och jag tror inte att det är optimalt för den spetsforskningen som genererar nya idéer. Jag har en minut kvar. Då tänkte jag, har jag en reservslide här. För att göra, ofta så blir det så att det finns ett annat nyckelord som ofta används och som jag tycker står i motsats till det här tänket om att vara effektivt idéutbyte genom metaforen kritisk massa. Och det är nätverkande. Med nätverkande menar jag då tät kommunikation över fysiska avstånd. Och det innebär egentligen att alla är samtidigt informerade av allt, om allting. Här har vi också en fysikalisk analogi, nämligen ständig omrörning, högsta möjliga entropi. Och det betyder att om alla vet allting och är ungefär lika informerade så lägger man sin tid på att hela tiden hålla sig uppdaterad på minsta lilla händelse. Och det stimulerar, skulle jag vilja säga då, likformighet på hög nivå snarare än skapandet av något nytt. Kanske en annan analogi skulle vara det här med artbildning i biologin. Var sker utveckling av nya arter? Jo, i periferin på den gamla artens utbredningsområde där det finns speciella omständigheter som driver utvecklingen i en viss riktning och så vidare. Om hela populationen rör sig om hela tiden så utbildas inga nya arter. Ett annat så att säga catchword som där man skulle må bra av att tänka lite djupare på vad den egentliga innebörden egentligen är. Och nu har jag skrivit tack här, för jag visste inte riktigt om jag skulle sluta med denna bilden än den föregående. Så jag säger tack för uppmärksamheten i muntligt istället. Tack så mycket Bengt. Det var en intressant metaforisk krumelur. Mycket tankväckande tycker jag, mycket tankeväckande kring detta med utspädhet kontra täthet och kreativitet och hur. Jag håller ju med där kan jag säga rakt av med en gång på den här slutpoängen att jag tror att man måste tänka i termer av olika lösningar och att det kan inte behöva se likadant ut överallt så att säga i alla ämnen och alla fakulteter. Det tror jag inte, men här är nog många som har
erfarenheter och tankar kring detta. Där kom upp någon med en gång, såg jag, varsågod, har jag en vit skjorta och ja, till att börja med, sen var det, ni andra får vifta sen igen. Var snälla och säga vad ni heter också. Jag heter Torsten Åkesson. Det är två kommentarer kanske här. Den första, det är ju det här när du säger vikten av kanske 3-5 samstämda forskare. Men i närheten behöver inte nödvändigtvis betyda geografisk närhet. Det kan ju vara i närhet med en hörlurar på öronen och mikrofon och kamera i ansiktet, om de rutinerna finns inarbetade inom fältet i kommunikation. Och då är det kanske lättare att bygga upp en 3-5 samstämda forskare som är optimalt. Den andra kommentaren är då om metaforer. Och du har visat väldigt klart risken med att använda metaforer för forskningspolitiska ställningstaganden. Kan du se någonting positivt med att använda metaforer för forskningspolitiska ställningstaganden? Ett ögonblick. Du, ja. Vi tar en fråga till samtidigt om du kan. Ja. Jo, tack. Det, inom fysiken så är alla partiklar identiska. Men inte i mänskliga sammanslutningar. Då är ju människorna olika. Finns det en risk att betrakta de här nätverken, de här klustren, de här grupperingarna som helt utbytbara, bestående av helt utbytbara delar? Det är, så att säga, det är starka personligheter, det är lysande ledare, sammansättningen, och i det avseendet kan ju också ha stor betydelse. Varsågod. Det första, har vi någonting, finns det någonting gott att säga om detta? Ja, naturligtvis. Det måste spridas bland beslutsfattare. Det är en skillnad på när du jagar support för en omorganisation eller speciell satsning, och en annan sak vad som, hur det faktiskt ska göras för att implementera den. Så visst finns det positiva. Sen vill jag ändå säga partiklar, elementarpartiklar är identiska, men inte alla partiklar. Låt oss istället jämföra dem med atomer. En klyvbar atom reagerar när man petar på den. Och många andra atomer reagerar inte när man petar på den. Och det tycker jag stämmer på forskare också. Fler frågor? Det var flera händer i luften från början. Där var ett par stycken också. Ja. Varsågod, har ni mikrofonen där på den sidan? Man kan ju använda en annan metafor, nämligen kreativ miljö. Och det finns ju mycket likhet mellan kreativ miljö och kritisk massa. Och min fråga är, detta är något som intresserar forskningsorganisatörer överallt. Kan man skapa en kreativ miljö? Kan man åstadkomma kritisk massa? Man kan... Kan du ta en fråga till samtidigt? Du ställer krav på mitt minne. Ja, mitt eget är uselt, så det är lite fräckt, det håller jag med om. Ja. Men vi tar en till, du som satt där i närheten också. Det var det krav på, ja. En fråga till i samband med nätverkandet, som din andra metaforen som du använde det i samband. Det måste ingå i kritiska massa, i de kreativa miljöerna på något sätt. Det var det som, alltså, som mer kommentar och hur du tänker på det. Mm. Okay. Den första frågan, kan vi skapa en kreativ miljö? Mitt svar är nej. Men det finns någonting annat, nämligen vi kan undanröja hinder för skapande kreativa miljöer. Och vi kan framför allt, tror jag, ha en uppmärksamhet på att för tidigt skede försöka hitta skapande miljöer och ge stödjande åtgärder. Det finns ibland, om man tittar på de här väldigt stora miljöer, Wien på 10-talet och Los Angeles under en viss period och någonting sånt. Tittar man noggrannare på dem så finner man att det verkligen kreativa ligger 2 decennier tidigare med ganska små grupper som sen har fått effekt. Och den forskningspolitiska effektiviteten skulle man få om man på ett tidigt stadium identifierar det. Vid ett visst tillfälle så hade det danska forskningsrådet, istället för att satsa på stora miljöer, så identifierade de vad de kallade hotspots, som kunde vara väldigt små, men där det var hög medelkvalitet, hög medelpublikation, och man satsade på dem för att de skulle växa till sig. Och
nu med dåliga minne igen. Ja, och då är det naturligtvis nätverkandet ses ju det är inte nätverkandet, säger den täta dagliga kontakten med dem man känner bra, och detta diskuterar vi och du kommer ihåg vad vi sa igår och har jag tänkt sovit på saken och så vidare, utan det finns en sorts nätverkande är att jag hela tiden svarar på människor och håller kontakt med 20-30 personer över hela jordklotet och ska hålla mig informerad av varenda liten detalj som händer någonstans. Va? Och det leder till, det har jag i min egen erfarenhet också egentligen, till att den egna forskningen bara tunnas ut, sylas ut och blir ingenting. Ytterligare fråga? Missade jag någon? Varsågod. I relation till det du sa nyss, Arne Aderberg här. Vi har ju haft en ganska stor diskussion om vi ska gynna framförallt stora och mer eller mindre välfungerande samarbeten jämfört med det du kallade för uppstickarna här. Det vill säga de som formar det som sen ska kunna ta som hand av större. Har vi gjort rätt där, eller har vi gjort fel? Ja. Nu avkräver du mig en åsikt som jag inte kan presentera belägg för. Men jag tror att det är viktigt att de här får växa till sig i den takt att de faktiskt är. Det är inte lyckat, tror jag, att helt plötsligt från noll skapa ett jättestort grej. Utan hitta hotspot eller vad du vill kalla det. Kanske små miljöer, men där det verkligen händer någonting. Och gynna dem, låt dem växa. Orkar de växa så kan de bli ett stort och då kan det bli något riktigt bra. Men det är otroligt svårt att från ett antal ansökningar av jättebelopp verkligen identifiera dem som blir någonting. Och där har jag en annan erfarenhet än den Eva nämnde. Jag har suttit rätt många kommittéer och paneler nere i Bryssel på deras stora individuella anslag på storleksordningen 2,5 miljoner euro för yngre och medelålders forskare. Ingen systematisk utvärdering, men de jag väl känner till har lyckats väldigt bra. Därför det går kring en central person som sen väljer och de får tillfälle att växa. Och de gör så pass bra saker att de får ytterligare stöttning från sina nationella. Den organiska växten har stora fördelar. Ja. Därmed får vi kanske gå vidare. Jag hoppas jag inte missade någon som viftade väldigt livligt här. Det blir som sagt lite utrymme igen mot slutet, säger jag tröstande. Jag kan bara medan vi byter talare här säga att själv har jag ju tyckt att bland det roligaste jag har gjort i hela mitt liv som forskare har varit att arbeta i det som skulle kallas för humanistiska medelstora projekt, och det är väl ungefär som Claes-Göran också har väldigt stor erfarenhet av. När man verkligen har det här intima samarbetet öga mot öga personligen och utbyter väldigt mycket idéer. Men det jag också kom på var väldigt nyttigt, det var att då och då bjuda in några riktigt skarpsinniga forskare från utlandet som kom helt nya till detta och som alltså såg det utifrån och ställde då plötsligt ibland de här frågorna som vi kanske ställde någonstans i början men hade glömt av lite grann, eller ställde någon helt ny fråga från sidan. Det var väldigt nyttigt faktiskt, den typen av konfrontation med någon utifrån. Så kan man också lösa det där lite grann med den egna massan och nålsticken från annat håll som kanske sätter igång någonting väldigt nyttigt också. Kan räcka med Uppsala ibland. Vad sa du? Det kan räcka med Uppsala. Ja, det kan det också. Eller Göteborg, eller vad som helst. Ja. Men tack ska du ha. Ja, tack så hjärtligt.